Välkomna till Alpingaraget. I morse så har vi haft en utbildning med BOA Technologies och det här är ju den största nyheten inför vintern vad gällande pjäxor. Vi kommer utgå från sortimentet med K2 som är ledande i BOA-satsningen och vi har fått in en hel del frågor vad gällande BOA-systemet. Jag själv har använt BOA på cykelskor, vandringsskor, arbetsskor, absolut mina snowboard boots också. Men det här är en helt nyutvecklad produkt som heter BOA Alpine. Och som ni ser så sitter den här produkten externt på skalet. Det här har BOA tillsammans med flertalet objektstillverkare utvecklat i 8 års tid. Jag har fått frågor på hur det är med garantierna. Och det är livstidsgaranti på vajern och på BOA-hjulet. Det kommer finnas extra delar här, men vi ser och när vi har provat systemet att det håller extremt bra. Det har inte funnits någon tillfälle till att det här skulle inte funka eller gå sönder. Stora fördelen med systemet det är ju att det kramar om foten runt foten och inte ger något punkttryck. För klassiska spännen, när du spänner dem hårt, då får du ofta ett punkttryck på foten. BOA-systemet jobbar runt foten. Och det som är unikt, om vi nu ska ta kritexan vi har framför oss, som är uppbyggd i olika plaster, vilket gör att plasten kan då jobba med BOA-systemet och både jobba på lästen, det vill säga bredden, och på volymen som är höjden. Så stora fördelen är att det kommer passa till mycket fler olika typer av fötter och att det kommer ge en tajtare passform. Så gillar du att åka med en tajt pjäxa så är det perfekt på toppen. Kan du bara vrida på lite. När du kommer ner, då backar du tillbaka. Vi har 50 steg framåt och 50 steg tillbaka. När du ska i och ur pjäxan, då poppar du ut ratten och poppar tillbaka den. Så väldigt, väldigt enkelt. Vi fick en fråga till vem det här är för. Och hela BOA-teknologin, det är säkert många av er som har det på produkter hemma, det här är till alla. Fördelen är att det är mycket, mycket lättare att justera pjäxan. Du sitter bättre fast. En annan fråga som vi fick är att det här har ju redan funnits på pjäxor. Och ja, det har funnits BOA på pjäxor innan. Men det är då det klassiska systemet som vi till exempel på att en mindbender-pjäxan har på linen. Så det är ett enklare system, det är mycket nättare och det är 2 klassificeringar ner mot vad det BOA Alpina systemet gäller. Och vi fick veta en rolig fakta att vajern på systemet kan klara tyngden av 4 personer i en gondol. Och det känner vi, det kommer hålla. Det var någon som frågade, vad händer om jag kantar pjäxan så mycket så att jag slår i BOA-systemet? Det här skulle vi vilja se om det händer, men pjäxan tar i snön för BOA-hjulet. På pjäxor så ser vi väldigt mycket fram emot det här. Vi är helt säkra på att det kommer ge bättre prestanda. Det kommer bli lättare att hitta rätt pjäxa till olika typer av fötter. Så varmt välkomna in, prova och bilda er egen uppfattning.